Hej på er mina hundvänner. Den här gången skulle jag vilja be er om hjälp. Jo, för jag har ju byggt den här Rambobanan. Ni ser delar av den här i bakgrunden. Med olika, liksom, jag kallar det för attraktioner. Ja, olika utmaningar längs rundan. Och nu är det en av de där attraktionerna som har liksom kapsejsat och blivit gammal och eländig. Så då skulle jag vilja bygga en ny. Och ni ska få se vad jag har för material. Och se om ni har några idéer om vad jag kan bygga. Jo. Myggsäsongen har kommit också. Här har vi då en sån där attraktion så att ni ser lite vad som finns. Och hur man sen kanske kan hitta på något annat. Lite galler där borta och så repstegen och så gå igenom de här. Och så ta sig över till den här som ska vingla så här bra för att det är så. Sen är en avdelning med plåt här borta. Och sen är det en avstickare här. Så där med, jag kallar det för långa balanseringen. Som är olika former av att balansera och gå genom tunnlar där ser ni. Och så där. Så det har vi. Här är en avdelning som innebär lite lyft och hantering och även balansering. Så, så där ser det ut. Kabelrullar är ett bra material. Så. En gallertrapp finns på Rambobanan. Sen har vi en däckhög. Och en stockutmaning. Balansera på. Och här kan hundarna åka eller gunga skateboard. En kompisgunga och en bro över en bäck. Bra att kunna ge hundarna vatten här också. Och sen här borta har vi den beryktade, den fruktade Die Hard-tunneln. Varför heter den Die Hard-tunneln? Jo, men jag fick ju vibbar av att den här filmen. Sen har vi labyrinten. Där hundarna får möta olika utmaningar. Gå på plåt och ta sig igenom olika saker. Så, då är vi åter vid den här attraktionen. Och det är strax efter den här som jag får som en öppen yta där det tidigare stod ett väldigt trasigt A-hinder. Som jag vill bygga något kul. Och kolla här, jag har två ganska rejäla kabelrullar att tillgå. Och jag har lite lastpallar, gummimatta. Och så har jag lite bråte på min gård som ligger och väntar. Så vad skulle du bygga? Har du några idéer? Har du sett något annat kul någonstans på någon annan bana? Eller sett någon på någon lekpark som du tänkte, det där skulle man göra för hundar också? Alltså skicka in gärna några bilder, kommentera med bilder eller rita själv vet jag. Det behöver inte alls vara stiligt så. Jag vill bara få lite inspiration och idéer. Och du får chansen att påverka den nya attraktionen på Rambobanan. Kanske du till och med får ditt namn. Va? Så spåna nu.